Fan förresten, har du hört Åsussi? Det är en... Secret Service 1979. Då var det ju också The Buggles, Gyllene Tider, ABBA, Kikki Danielsson, Kenny Rogers, Dag Våg, Kiss Dynasty. Andra saker som hände 1979, det var text-tv, TP, Eriksbergsvarvet, det var aktieavtalet, Volvo, Snöstorm, Ulf Adelsohn, kyrkomötet och Ingmar. Sen var det ju döda då 1979, då var det Conrad Milton, Charles Mingus, Nilsson Rockefeller, Arne Geijer, Alf Arborg, Birgit Sergelius och Sid Vicious. Ja. Ja, just det. Men det här är en... Det är en cover då på den låten. Fast Gula Blend som gjort den. Lyssna här.